Fotbollskväll. Sändningarna sponsras av Sportbladet, Bytbil.com och AMF Pension. Det ser precis ut som du har en gardin runt halsen, Wernersson. Hejsan och välkommen till fotbollskväll. Vi följer den nerviga bottenkampen i fotbollsallsvenskan. Och ska Sverige fortsätta glänsa i VM? Vi hoppas och tror det, och vi ska givetvis börja med ett inslag ifrån vår utsände i fotbolls-VM i USA. Nej, nu är det ju framförallt att ladda om här efter ett tufft gruppspel och inte känna liksom att nu har vi liksom tagit det här, utan nu är det liksom fokus på nästa kvartsfinal, motståndare som är Brasilien då, och ja, nu kan allt hända, tror jag. Brasilien, VM-bronsmedaljörerna från 99, gick obesegrade från sin grupp och vann den före Norge. Och den svenska backlinjen lär få det hett om öronen när målfarliga Katja, som är i delad skytteliga ledning med 4 mål, och tekniska 17-åriga talangen Marta sätter fart. De här är en vass som har gjort ganska mycket mål. En lite avig spelare, så mer än så vet jag faktiskt inte. Det var länge sedan vi mötte dem, det var 2000 i OS då. Och på OS i Sydney räckte tyvärr inte duktiga mittbacken Carolina Westberg och de andra till. Förlust 2-0. Men nu är den svenska backlinjen redo att återigen ta sig an offensiva och bollskickliga brasilianskor. Nigerias relativt kvicka spelare var en bra uppvärmning, men det riktiga examensprovet är alltså på onsdag. Framförallt så måste vi vara mycket aggressiva. Jag tycker i första halvlek idag så är vi lite mesiga i närkamperna, så det gäller att smälla på hela tiden och att hjälpa varandra. Ja, det svenska försvarsspelet har efter första halvleken mot USA varit riktigt bra. Och mot Nigeria blev något som just nu är utmärkande för svenska landslaget allt mer uppenbart: bredden på truppen. Carolina Westbergs ordinarie mittbackskollega Jane Törnqvist kunde ju inte spela mot Nigeria på grund av sin fotledsskada. Alltså jag trivs ju oerhört bra att spela tillsammans med Jane, men samtidigt så har vi andra tre eller då andra fyra spelat mycket ihop också. Så jag tyckte att det kändes tryggt, stabilt. Sverige har dessutom sedan Umeås Frida Östberg kom in efter 45 minuter mot USA hittat balansen på mittfältet. Alltså Frida är ju en fruktansvärt bra bollvinnare, och de andra mittfältarna vi har är kanske mer offensiva spelare som vill framåt hela tiden. Så den balansen som vi har fått med henne tycker jag är oerhört bra. Hur ska ni besegra Brasilien? Ja, vi måste spela ännu bättre försvarsspel, ännu bättre press på bollhållaren, ännu rakare tror jag, och variera vårt anfallsspel lite mer. Sen måste vi sätta de målchanser vi får, för det kommer inte bli många mot de här bästa nationerna. Ja, Thomas, vad har imponerat mest på dig? Ja, den som har imponerat mest på mig är Victoria Svensson, definitivt. Jag tycker hon har tagit ett par kliv framåt här till internationell toppnivå i den här turneringen. I de första två matcherna när Hanna Ljungberg blev hårt tagen och inte fick ut det hon kunde, så var det Victoria som kliv fram och visade vägen för de svenska tjejerna här genom sin friska offervilja, framåtvilja. Hon är definitivt den som har imponerat mest och betyder mest de första matcherna. Mm. Men det går, Ola, att klämma ur lite till av det här hänget, eller hur? Ja, det tycker jag definitivt. Vad vill du omdisponera till kvarten mot Brasilien? Ja, det är några positioner som jag skulle vilja ändra på. Min startelva som den ser ut, om jag får välja då, ja. Kan få ut. Det är framförallt att vi byter ut vänsterbacken Sara Larsson mot Sara Kall. Kall som jag tycker gjorde en strålande insats sist. Också att jag vill in Therese Sjögran på högerkanten mot Malin Andersson. Det är de två bytena som jag skulle vilja göra. Sen också skulle jag vilja puffa lite för att Josefin Ökvist kommer in lite tidigare än bara de sista minuterna. För hon kan riva sönder alla försvar med sina löpningar. Ökvist är ju från Bälänge, Ola, och det är ju du med. Kan det möjligen ha någonting med det att göra? Det kan ligga någonting där. Ja, det är bra. Många av oss har ju final och guld i tankarna nu. Vad finns det för faror? Ja, det finns en omedelbar fara, och det är ju brasilianskarnas individuella kunnande.
Brasilianskarna har en otrolig individuell teknik. Och den här tekniken kan i sina bästa dagar när de är i form övertrumfa Sveriges disciplin och organisation. En enstaka spelare kan avgöra. Det är den omedelbara faran som kommer härnäst. Mm. Ännu mer blir det alltså om fotbolls-VM i Sportnytt som kommer efter oss. Nu Söderstadion. Tillbaka på sin favoritarena Söderstadion. Andreas Hermansson, men nu i Enköpings svarta tröja. Hans lag kom för att knipa åtminstone en viktig poäng i bottenstriden. Hammarby utan skadade Peter Martinsson och Karl-Oskar Fjörtoft. Istället Kennedy Bakircioglu centralt på mittfältet. Men det är på vänsterkanten Kennedy får yta. Och in i mitten möter Mikael Andersson 1-0 till Hammarby redan efter 12 minuter. Det var ytterst få gånger Enköping hade bollen under kontroll på Hammarbys planhalva. Och det här är faktiskt den närmaste målchans man kom i första halvlek. Och dessutom, Andreas Hermansson tar sig åt låret. Han kan inte fortsätta och linkar av redan efter 25 minuter. Stort avbräck för Enköping. Hammarby tog sig ganska enkelt genom Enköpings försvaret. Snabba kortpassningar till Pablo Pinones Arsen. Fredrik Elgströms ben räddade bortalaget den gången. Men det skulle bli mer Hammarby. Mycket mer. Mikael Andersson på Suleiman Sleimans passning. Enkelt, enkelt. Och målvakten Kenny Stamatopoulos får ingen hjälp av sina backar. 2-0 till Hammarby. Om Enköping haft något spel rasade det nu totalt samman. Kennedys boll till Pablo Pinones Arce. Härligt distinkt skott. 3-0 bara 2 minuter efter 2-0-målet. Och sen återigen ett uselt uppspel rakt på Kennedy som hittar Pablo i precis samma läge. Men nu ger han bollen till Mikael Andersson som gör sitt tredje mål, hans nionde totalt i Allsvenskan. Och målvakten Kenny Stamatopoulos är uppgiven och agerar därefter på Kennedys frispark. Och Enköpings dag är lika mörk som tröjorna de bär. 4 mål på de sista 8 minuterna och 5-0 till Hammarby i paus. Ja, det är en fantastisk urladdning från vår sida i slutet av halvleken, så det, man bara njuter av där ute. Ja, det förstår man alla själv hur det känns. Det är ju en mardröm helt enkelt. Men här 5-0, det är matchen i princip död. Vad kan ni göra? Ja, det är bara försöka göra 6 mål i andra halvleken och sånt där. Det är väl det vi har att jobba på. Men först och främst måste vi hitta vårt spel igen. Liksom. Vi springer bort oss väl av banan. Vi låter dem leka med oss. Det är lite pinsamt tycker jag. Andra halvlek blir förstås väldigt avslagen, men Hammarby vill ändå framåt. Inhopparen D.D. Andersson stöter in 6-0 med en perfekt tåfjutt. Och lika så inhoppande Peter Markstedt gör sen 7-0. 7-0 alltså, tangerat målrekord för Hammarby. För 31 år sedan blev det 7-målseger mot Halmstad. Vilken lekstuga! Det känns bra, det är klart det känns bra att vinna 7-0. Det har jag aldrig hunnit med, så att, det känns jättekul. Alltså jag tror många, framförallt Enköpingsbor ikväll, frågar sig, vad var det som hände? Ja, Enköping drabbades av en kvalitetsstorm, av den kvalitetsskillnad som finns mellan ett topplag och ett mellanlag. Man fick självförtroende efter seger mot Örebro, men mötte idag ett lag som man blev totalt söndersprunget av, med tempo, med fart, och det hade Enköping ingen motstånd mot idag. Det måste ha varit en analytisk fröjd för dig, Ola, som att följa Hammarbys anfallsspel. Ja, men först och främst, Enköping hade inget försvarsspel. Så att det är klart att det var roligt och det var ganska enkelt. Hammarby naturligtvis har bra passningskvalitet och en härlig rörelse inom laget, vilket gjorde att de fick massor av passningsalternativ och alltid framåt. Och nu tar jag fram den här lilla pennan. Ska se på ett anfall. Startar från Alexander Östlund på högerbacken. Mm. Och vi ska titta på alternativen som de har här. Jensen där. Poja här ute. Bollen går upp till Mikael Andersson. Har vi 3. Tillbaka till Östlund. Har vi 4. Pinones Arces 5. Poja ute 6. Och här borta har vi Fürst 7.
Kommer nästan upp i 10. Ja. Men det var alltså nästan det bästa anfallet i hela matchen. Mm. Och vet du vad de blåste av för? Nej. Halvtid. Det är tufft. Ja, det är tufft vad Hammarby är. Ska det bli sådana här resultat i Allsvenskan egentligen? Det är klart att det inte ska bli det. Det måste ju finnas någon typ av heder. Någon typ av heder för gruppen, för sig själv. Men framförallt för föreningen hos Enköping. Mm. Det är en tung resa tillbaks till Enköping. Peter Renell, 07 på Söderstadion. Vad säger man då som tränare? Ja, det är klart att det är pinsamt tycker jag för Enköping fotboll överhuvudtaget att uppträda på det sätt som vi gör idag, framförallt i första halvlek. De gör 1-0 och det är väl ingen större fara tycker jag, så blir det 2-0 och sen så, jag vet inte vad som händer, det känns som en kollektiv kollaps. Alltså vi ger bort bollen med 3-4-0 och sen så, jag är oerhört besviken måste jag säga. I nästa match så väntar Malmö och det är ju inte livet lättare för Enköpingskillarna. Nej, men jag tror inte det blir värre den matchen faktiskt. Att få stryk med så här mycket mål på något sätt. Det har varit värre att få stryk med ett mål i sista minuten. Det hade satt sig mer i psyket. Det här kan man nästan skratta bort. Åka hem, träna upp. Nu är man inne i tempo. Nu vet man hur topplagen spelar i alla fall. Nu har man allt att vinna egentligen hemma. Det är ingen som kräver något av Enköping. Mm. Jag förlorar ju hellre med 1-0 i slutminuten än 7-0. Bara en parentes. Det delar du nog med ganska många tror jag. Han har ju erfarenhet. Ja, precis. All right, vi fortsätter vandringen till Landskrona. För hemmalaget handlade det om att definitivt säkra kontraktet ikväll. Drygt 6000 åskådare hoppades på det förstås. Och de fick se Jules Kusiasari i samspel med Alexander Farnerud. Landskrona Boys, känd plantskola, satsar mycket på egna produkter. Och produkterna släpps fram av Janne Jönsson, tränaren. För första gången från start, innebacken Johnny Lundberg får bollen här. 13 minuten, 1-0. Vilken träff. Och vilken debut från start av 21-årige Johnny Lundberg. Och Landskrona visar hetare vilja. Hassan Sättinkaj till Johan Andersson. Sundsvalls målvakt Felix Sundfors, strålande reflexräddning. Sundsvalls första målchans blir farlig och den skapas av Jonas Wallerstedt. Målvakten i Landskrona, Jonas Sandqvist, var bra. Frispark Alexander Farnerud och Boys vänsterback Audin Helgason knoppar in 2-0, hans andra allsvenska mål. Det här var den 36:e spelminuten. Alexander Farnerud i offensiv mittfältsposition, det passar honom perfekt. Och det är bara Fredrik Sundfors som står upp mot skåningarna i den första halvleken. Alexander Farnerud, samspel med Johan Andersson. Farnerud kommer med fart och fläkt. Och här serverar han Johan Andersson igen. Och Johan gör 3-0, hans första allsvenska mål i år. Och Boys som bara tidigare gjort 19 mål i årets allsvenska. Farnerud och Andersson, de vill jag se på topp nästa år. Då kan det bli fler mål i Boys. Sundsvall med ett jätteläge. Jonas Wallerstedt skapade och i mitten finns Mattias Dorsell. Men vilken underbar räddning av Jonas Sandqvist. Det står 3-0 i paus för Landskrona. Är du överraskad över att det står 3-0 i halvtid? Ja, det får jag säga. Det är jag faktiskt. För att, men vi har spelat jättebra fotboll. Känns det som att Sundsvallsspelarna viker ner sig, tycker du? Nej, absolut inte. Det är de inte. De kanske tappar lite koncentrationen och så. Så det är nog deras svaghet just. Hur ser andra halvlek ut? Det ser ut som första. Och blir det 6-0 då? Ja, det får jag hoppas. Men det blev det definitivt inte. Sundsvall gjorde 2 byten i halvtid. En av ersättarna, Kane Dotson, reducerade i 51:a minuten. Så här gick det till. 3-1. Alexander Farnerud och Jones Kusiasari kunde avgjort här. Men istället slår Kane Dotson till igen i den 64:e minuten och reducerar på nytt 3-2. Och Sundsvalls offensivare 4-4-2-system höll på att ändra matchbilden totalt. Varför så defensivt i första halvlek Sundsvall? Sundsvall hade också kvitteringsmöjligheter som Tommy Bergersen exempelvis här. Men Landskrona Boys vann matchen med 3-2 och säkrade nytt allsvensk kontrakt. Mm, just det. Vad säger du om Sundsvall? För det är Sundsvall som är centrum med all respekt för Landskrona som ju är klara sig kvar. Ja, bra gjort eller Landskrona och klara sig kvar nu. Det var väl mer eller mindre klart innan, men bra gjort. Sundsvall då? Sundsvall
katastrofal första halvlek, både offensivt men framförallt defensivt, och 3-0 i baken säger ju mer eller mindre allting om det. Anfallsspelare då, fortfarande, vi har varit på det förut, vi är på det igen, och fortfarande mycket, mycket mer att önska. Det är monotont. Mm. Och vi tittar på några bilder därifrån. Som vanligt då, håller i bilden där. Här ställer alltså alla, tror det är 6 eller 7 anfallsspelare eller Sundsvallsspelare, som ställer upp bara för den här långa bollen. Och alla står och väntar på den långa bollen. Här jag anser också. Ja, jag också. Här anser jag att Berger känner den här rollen. Han kan göra det enkelt genom att ta en löpning utåt vänster, öppna upp den här ytan, spela in bollen på Balagarba, och så kan Hasse Berg komma på skott därifrån. Istället för de här långa, långa bollarna som alltid kommer. Nu, i det här fallet, är inget bra exempel, för nu lyckas de nicka ribban. Mm, så är det. Men det här var egentligen det enda de skapade första halvlek. Helheten, Thomas. Säsongen, helheten, Sundsvalls helhet. Ja, den är långt ifrån godkänt. Så länge Sundsvall var nykomlig de första åren, när man räknade som en nedflyttningskandidat, så spelar man en enklare fotboll, en rakare fotboll, en fotboll som mer var resultatbaserad och efter sina förutsättningar. I år har man spelat, tycker jag, en för svår fotboll för sitt material och inte haft samma hjärta som man haft de första åren. Jag tror man lutar sig tillbaka lite med den relativa framgången man hade förut. Patrick Walker, tränare i Sundsvall. Thomas pratar om hjärta och jämför med fjolåret. Vad säger du om det? Nej, det är inget snack om att inledningen av säsongen här, att vi spelade och skapade väldigt mycket och inte tog vara på chanserna. Sen det är klart att man blir ängsligare och ängsligare längre säsongen har gått. I dagens match, om jag ska referera till den, ja, det första halvlek är helt enkelt bedrövlig. Men jag tror att det finns förklaringar. Vi har satt in en ny mittpar i backlinje som inte spelat bägge två på länge, och det syntes också. De kunde göra lite grann vad de ville med oss i första halvlek. Patrick, 15 raka matcher utan vinst. Vad funderar du på då som tränare? Ja, vi väntar på den nästa vinst naturligtvis. Men det är... Vad kan du göra? Du måste fortsätta att jobba och försöka att vara positivt. Och, vi fortfarande är i ett läge där vi kan jobba för en allsvensk kontrakt nästa år. Och det är det viktigaste mål vi har. Varför beslut, Patrick, tänker du tillbaka på som ni hade kunnat gjort annorlunda som tränare under den här säsongen, som du ser nu? Ja, det är klart en hel del saker som vi kunde resonera om lite senare. Men vad är det framförallt, viktigast är att vi sätter dit chanserna. Vi så här dåligt som vi spelade i alla fall i första halvlek idag har vi inte varit i år. Och vi har haft många matcher där vi har skapat mycket chanser men inte satt dit dem. Okay. Så att det är inte enda förklaring, men det är en stor del av det. Tack så mycket, Patrick Walker. Vi ska gå vidare. Det var ju på det sättet att Elfsborg vann mot Halmstad i Svenska Cupen och gick till final där. Det blev 4-0 till Elfsborg i förra veckan, och ikväll möttes lagen på nytt i Allsvenskan. Målskytt i cupsemifinalen mot Halmstad förra veckan. Men i Allsvenskan har Magnus Samuelsson aldrig gjort ett enda mål sedan han kom till Elfsborg i Borås. Han är mittfältspelare med bra teknik och bra spelsinne. Men ikväll slog han till på Ryavallen. Det var lite kyligt, men det var bra fotboll. Och efter 7 minuters spel pricksköt Samuelsson. Vilken praktträff. 1-0 till Elfsborg mot Halmstad. Magnus Samuelssons första allsvenska mål. Det är underbart. En klockren träff. Får en boll som studsar ut och drar på från 20 meter rätt upp i krysset. Så det är sådana träffar man vill ha. Och det var tanke bakom. Absolut. Nej, det var en underbart träff. Det här var det vackraste målet på Ryavallen ikväll förstås. Det blir fler mål i den första halvleken, men inte på den här möjligheten när Samuelsson på nytt fanns i straffområdet. 7 minuter efter 1-0-målet. Han gav Lasse Nilsson chansen. Conny Johanssons räddning fenomenal. Du gav ju Lasse Nilsson en jättechans också. Du kunde ha varit 3-0. Ja, den måste han titta på när han nickar. Nej, det var bra läge, men målvakten är en fantastisk räddning där. Det var bra tempo i den första halvleken på Ryavallen och också chanser för Halmstad. Först för Torbjörn Arvidsson. Johan Wieland klarade den möjligheten och sedan missade Olle Kullinger på returen. Halmstad saknade Robert Andersson och hade Igor Zypniewski på bänken. Olle Kullinger spelade på topp tillsammans med Mikael Nilsson, landslagsmannen. Det där var Nilssons avslutning. 1-0 stod sig i 30 minuter. Då kom Elfsborg på besök igen i Conny Johanssons straffområde. Lasse Nilsson snett in mot bakåt och så Jonas Lundén. Det var 2-0 till Elfsborg och på nytt lite historia.
Lundéns första mål sedan han kom till Elfsborg från IFK Göteborg. En Halmstad-chans också strax före halvtid. Mattias Thunander och Nicky Stolpe. 2-0 till Elfsborg, men Halmstad på gång. Nej, det gäller att vi är skärpta och rullar på och koncentrerade. Då ska vi ta 3 poäng här. Koncentrationen släppte lite grann i början på den andra halvleken. Och då kom Halmstads reducering. Dusan Djuric, utmärkt på mittfältet, tog ner. Lyfte bakåt, Patrik Ingelsson nickade vidare. Och nu fick Kullinger utdelning. Olle Kullingers femte allsvenska mål, Halmstad hade reducerat. När det var 25 minuter kvar byttes Igor Stupnievski in, tillbaka efter sjukdom. Och han fick sina chanser. Först här, framspelat av Magnus Svensson, dålig avslutning. Och sen lite senare på en typisk Halmstads kontring. Men Halmstad snubblade och förlorade. Precis som i cupsemifinalen, Elfsborgs seger ikväll med 2-1. Elfsborg och Grönhagen var en cupfinal att se fram emot och i allsvenskan avancerade. Och bägge lagen är som sagt, som ni alla känner till, på väldigt säker mark. Och vi får återkomma till analys av deras säsong lite senare. Nu ska vi ta och titta på helgens mål, eller framförallt de målen som gjordes igår. För det var igår som matcherna spelades. Mattias Concha slog hörnan som Olof Persson skallade i mål. Ja, Olof Persson har inte gjort mål på 3 år här, och det är väl därför han uppvaktas med totalt bristfällig markering från början. Och ingen riktig kamp på uppropet heller. AIKs Håkan Svensson, Malmös Niklas Skog, 2-0. Över 19 000 såg sen Skogs 22 mål för säsongen. Och det blir mer Skog lite senare i sändningen. Niklas Skog. Och nickmål efter hörna var gångbart igår. Källström hittade Tony Koivasto. Ja, Thomas pratade tidigare om bristfällig markering. Helsingborgs markering här är obefintlig. Helsingborg har alltså 9 spelare i egna straffområdet och alla agerar statyer. Jag skulle inte vilja byta läge med något lag, utan vi har ju våra 4 poäng och tiden rinner iväg för våra jagare. Jag måste ju tro att de kan missa det, för att vi vill ju vara med in i det sista. Och målsättningen är att få en sista omgång som lever. Nästa vecka är vi kompletta. Babis kommer tillbaks. Alla avstängda spelare är med. Alla skadade spelare är friska och allting talar för Djurgården egentligen. Återstår att se. Vi fotbollskväll fortsätter att följa denna intensiva guldkamp naturligtvis. Straffgranskning, det är alltid lika kul att hålla på med. Det ska vi göra nu. Så här såg det ut igår. Anders Fisk dömde straff för det här. Åsikter? Ja, jag tycker inte det är straff. Han blev påsprungen bakifrån Gary Sundgren av Yngvesson här. Det är inte alls straff, alltså, tycker jag. Ja, det är mer frispark åt AIK i det här läget. Ja, jag håller med. Frisk omdiskuterade igår och han dömde ytterligare en straff också som vi ska titta på. Det var en situation där ju Fredrik Björk stötte till Gary Sundgren. Eller? Ja. Nej, mot Lidje. Peter Lidje, ja. Ja, just. Vad säger du om det då? Nej, jag menar det där är knappt frispark ute på plan, så jag ser det definitivt inte som straff. Och jag menar, hade Frisk dömt internationellt, han har aldrig blåst straff i det här läget, det är jag helt övertygad om. En del allsvenska spelare, Ola, blir ju irriterade på Anders Frisk som domare. Varför blir de det? Vi är ju vana att Frisk dömer internationellt och han gör det riktigt, riktigt bra. När han tyvärr dömer allsvenskan så håller han inte samma kvalitetsnivå. Framförallt håller han inte samma bedömningsnivå, anser jag. Och det gör, vad ska jag säga, spelarna blir besvikna eftersom det inte är samma kvalitet som han levererar. Riktigt har jag inte med, men det är lite så att ingen blir profet i sitt eget land. Om du åker ner till Italien så är Collina inte alls populär i Italien. Jag tror det är det här att det är negativt att kunna prata med domarna. Alltså. För när man inte kan prata med domarna så kan man med gester och kroppsspråk döma och bedöma. Man får större respekt. Det är jobbigt när man börjar prata med domarna och tycker man känner dem i vardagen. Då får man inte riktigt samma respekt. Jag tror att det är från bägge håll. Jämför man då lite mot argumentation. Jämför man med de engelska domarna som är vana och en väldigt hög nivå och har en bra dialog med spelarna, så där köper jag inte riktigt Thomas resonemang heller. Nej. Nu ska jag ta till på en annan straffsituation som var i Stockholm igår. Det var Kim Källström som var inblandad i den. Vad säger ni om det här då? Nej, det här tycker inte jag är straff. Jag tycker, och det blir inte straff heller. Jag tycker Kim söker och håller kvar sitt högerben mot Rasmussens ben och ja, låter det vara kvar för att kunna använda det och falla över. Mm. Korrekt. Okej, vi ska ta och titta till en match till som spelades igår, nämligen den mellan Öster och Örebro. Patrik Antonen, Ricardo Costa och Lars Larsson, och det var 1-0 för Örebro borta mot Öster alltså.
Och Yoga, Fredrik Norback och brassen Ricardo Costa ordnade sedan 2-0. Och Östers Daniel Pettersson laddade för frispark och den blev hyfsad. Ja, det är en oerhört bra träff och precision närmare krysset går inte komma. Han får lite hjälp dock av Valbo här som vi ser. Muren täcker inte målet, den täcker utanför målet faktiskt. Du, Öster hade ju en bra period ett tag, men varför har de hamnat i brygga igen nu då? Ja, jag tittar, jag hade lite statistik här. 14 mål har de släppt in på 5 matcher, då får man problem. Så är det helt så enkelt kan det vara. Så enkelt kan det vara. Då ska vi ta och titta till de resultaten som var ikväll då. Elfsborg Halmstad 2-1, Hammarby Enköping 7-0 och Landskrona Sundsvall 3-2, Thomas. Mm, här kunde vi haft musik och status quo, för det är precis vad det är i tabellen. Det är inga förändringar i toppen, ej heller inga i botten. AIK ner 2 placeringar, Örebro och Elfsborg upp. Imorgon har IFK Göteborg och Örgryte chans att avancera i tabellen. I Göteborgsderbyt där det är sålt 32 000 biljetter. Just det. IFK Norrköping Häcken 0-3, Västerås Brommapojkarna 0-2, matcher i Superettan. Ja, det är Kalmar fortfarande i topp då, Trelleborg på kvarplats, men Häcken är höstens lag och är nu det lag som kan ge Kalmar och Trelleborg äran strid här om toppplacering. Niklas Skog har alltså gjort 22 allsvenska mål och vi tycker att Niklas, du är väl värd en nostalgiåterblick, men då kräver vi att du någon gång mer under den här säsongen visar den målgest som du körde med när du vann skytteligan 95. Just det, Niklas Skog, skytteligavinnaren 95, gjorde han 16 av sina 17 mål innanför straffområdet. Och så här ser skytteligan ut just nu. Och det är på det sättet att kanske kommer Skog upp i 24 mål som Peter E.J. i fjol. De senaste 10 åren har bara 3 skyttekungar kommit upp i över 20 mål. Skog, E.J. och Niklas Kindvall ju, som vann 1994. Sportnytt kommer efter oss. Det blir alltså mer snack och inslag där om fotbolls-VM. Och ni kan också gå in och lyssna på grabbarna när de har sin webbkrönika. svt.se/fotboll är adressen där på webben. Och så ses vi igen nästa måndag igen. Ha det så bra så länge. Hej hej. Sverige mot Brasilien. Det var något fel på skylten. Fel på skylten? Andreas Alm fanns inte med. Andreas Alm, men du håller på att köra med Andreas Alm. Han spelar ju inte kår alls. Man kan ju fortfarande vilja skjuta det. Ja, men inte alls. Fotbollskväll. Sändningarna sponsras av Sportbladet. Bytbil.com. Och AMF-pension.